Hej! Jag är här av två anledningar. Dels för att dela ut priset till årets humorprogram. Men dels också för att så här, när man befinner sig i ett rum där Sveriges samlade skådespelare och humorelit sitter i, då tänker inte jag vara den som bryr mig om Jante. Så att jag säger så här. Jag programledde Mello tidigare i vår och nu är jag redo för att ta nästa steg. Jag är här för att visa för er varför ni borde kasta mig till Sveriges nästa stora humorprogram. Och nu har jag typ 30 sekunder på mig att göra lite vad fan jag vill. Så jag tänkte visa varför. Jag är till exempel jättebra på dialekter. Jag är jätteduktig på dialekter. Och jag är hyfsat bra på en så kallad double take. Ska vi visa. Alltså, ni ser ju. Och inte minst, om jag får lov att säga det själv, så är jag jäkligt bra på det här med timing. Så att om jag får säga det själv, alltså de här programmen som vi nominerade ikväll, jag hade nog platsat i varenda en. Tack! Ring mig!